Ja, då säger jag hej till Håkan och Helen. Hej på er. Hej, hej, hej. Hallå där. Ja, kul att äntligen få träffa er. Även om det nu bara är via en dator så blir det ändå så lite mer mänsklig kontakt än via mig. Ja. Absolut. Det är jättekul att få träffa dig också. Ja, Trevligt. tack. Jag hittar ju er. Rätt sagt, ni hittar nog mig kan man nog uttrycka det på YouTube därför ni kom upp i mitt flöde där för några år sedan. Eran YouTube-kanal som heter Tankecoaching och 5D-coaching. Ja, och sen då så driver ni verksamheter och ni har även en hemsida som ni kikar på några gånger då och då. Och så här, jag tänkte så här att för de som tittar nu, har inte en aning då vilka ni är eller så. Har ni lust att prata lite? Instruktioner om er själva och vad ni gör och så kan vi komma in lite kanske på sen också då vad ni mer specifikt gör om man säger så. Börjar Börjar, säger han. Ja, Han tog genvägen där. precis. Ja, du inledde ju där med kanalen Tankecoaching, 5D-coaching. Det är någonting som vi har ägnat oss åt mer eller mindre på heltid. Ja, du brukar hjälpa mig, Håkan, men typ 10 år kanske. Någonting sånt. Vi började jobba, vad ska jag säga, lite mer logiskt med tankens kraft, mental träning. Jobbade då främst mot arbetslivet. Var ute och peppade, inspirerade på arbetsplatser, medarbetare, ledare och så vidare. Nu gör jag en superkort summering av själva tankecoaching, 5D-coaching. För en del som brukar fundera, vad är skillnaden på det där? Tänkte vi För komma in några på det år sen sedan. nämligen. Vad sa du? Jag tänkte vi skulle komma in på det lite sen, Ja, längre fram här. precis. Jag kan bara nämna att för några år sedan så valde vi att gå över ännu mer till 5D-coaching som är mer riktat till privatpersoner. Där snackar vi betydligt mer, vad ska jag säga, expanderat på längden och bredden om allt som har med personlig utveckling att göra, både ganska logiskt men också lite djupare, mer abstrakt eller vad man ska kalla det för, andlig utveckling. Ungefär så. Tankecoaching, det var ju där allting började egentligen, när vi jobbade mot företag. Så det var ju liksom det namnet som vi hade de första 5-6 åren. Då fanns inte 5D-coaching. Sen så kom det in mer och mer spirituellt och schamanska utbildningar, alla möjliga, healing och vi jobbade en hel del mot kommuner och statliga verk. De är inte så förtjust i de orden om inte annat, så då tänkte jag att då Nej. bryter vi isär det här. Så då har vi, men man kan ju naturligtvis hitta emellan, men det blir ändå rent att ha det på två olika sajter då. Ja, men för sen generellt så kände vi väl att vi vill börja kunna prata mer ur skägget. Vi jobbar ju mycket med att vi ska få kunna vara den vi är och blomma ut i det mer och mer. Och vi kände väl att kostymen var lite smal där inne i tankecoaching. Och att vi vill ju uttrycka det vi vill uttrycka fritt utan att känna oss begränsad. Så kan man Precis. säga. Ja. Vi är ju i en uppstigning, vi är ju i en medvetandehöjning, i en transformation. Många pratar ju om 5D då, och då valde vi 5D-coaching. Vi ska leva från hjärtat istället från hjärnan, istället för tankar i hjärnan. Vårt logiska. Vi ska släppa logiken och gå in i hjärtat. Men vi kan väl gå in på det här med 5D då, för jag vet de som tittar då kanske undrar vad det är det då. Och även jag har ju frågor om det eller är nyfiken på, jag förstår ju vad det handlar om och så, men har ni lust att bara sådär, ska man säga, för en som är helt novis då, vad är det handlar om man nu pratar om då, begreppet då, 5D då, vad är det syftar på då, är det från 3D till 5D? Har ni lust att bara utveckla lite, och för de som är helt novisa på det så att vi kan komma vidare här sen med lite djupare kanske. Ska jag börja? Jag börjar. Ja, Det här är som en hel föreläsning ja och nu ska man precis. hitta den Ja, ensam. jag förstår det. Jag har ju faktiskt en föreläsning helt uppe på YouTube som heter 3D till 5D via One Small Town. Men 3D för mig, det är ju ett frekvensområde som vi tänker inom, en medvetenhet.
Och det är den med frekvensområdet, det är den medvetenheten som har blivit inprogrammerad ifrån födsel in i det här systemet. Så att vi ska tänka tankar som systemet vill att vi ska tänka. För vår sanning är att vi skapar vår tillvaro med våra tankar. Och om vi då får liksom ett område att tänka inom så kommer vi att skapa en tillvaro som det här systemet har gjort att vi tänker inom. Och nu har ju det som händer nu då, de sista åren, sedan 2012 kan man väl säga, börja på riktigt, så har ju medvetenheten expanderat. Man får tillgång till mer frekvenser att tänka. Så man börjar sätta igenom den här illusionen. Så att vi börjar liksom att fundera på varför jobbar man 40 timmar i veckan med någonting som man inte vill göra? Varför äter vi oss sjuka? Varför skapar vi sopberg? Varför skapar vi saker som vi inte behöver? Och varför skapar vi dålig kvalitet istället för bara bra kvalitet? Det finns så mycket man kan börja liksom att fundera över när man börjar se igenom den här illusionen. Och det är ju en del i den här, och då kan man säga att man börjar se igenom illusionen, då har man kommit upp i frekvens, då brukar vi kalla det för 4D, fjärde dimensionen. För när vi är i tredje dimensionen, då tror vi att det är så här. Då sitter vi och tittar på TVn och tror på det som sägs, och man tror att myndigheterna vill vårt bästa och att jag ska må så bra som möjligt. Men sen när man märker att det inte är så, och så börjar man att söka vidare och se att det är ju faktiskt inte alls så, utan det finns ju en väldigt mörk sida i det här. Och då är man ju inne i fjärde dimensionen, och den är ju liksom ganska bred, så att många vaknar ju till den här otäcka sidan och inte ser den här andliga sidan, om man ska säga så, att det är faktiskt vi som skapar vår tillvaro. Och sen vaknar man bara till den här mörka sidan och bara ser mörkret, så det är väldigt många som blir väldigt rädda och mår väldigt, väldigt dåligt. Och då behöver man ju bredda sig lite grann och börja inse att det är faktiskt jag som skapar det här. Det är ju jag som kan skapa den här förändringen och börja se att det är jag som har kraften. Och vårat huvudjobb egentligen, det är ju att hjälpa människor att omprogrammera sina tankemönster för att komma ur de vanor och tankevanor och mönster, så att vi inte fortsätter att skapa den här tillvaron som vi har blivit inprogrammerad i att skapa. Och för att komma in mer i hjärtat och känna mer, liksom, bara för att en sanning är bara en tanke vi har tänkt många gånger, brukar vi säga. Och de flesta sanningar har vi fått av andra dessutom. Så att det är någonting som finns i våra huvuden som vi tror på. Men det är någon annan som har sagt någonting istället för att känna vad som känns riktigt för mig. Och börja leva betydligt mer utifrån känslan. Och den äkta känslan inne liksom i hjärtat och inte den programmerade oroskänslan som ligger som lager utanpå. Att man får lära sig att komma under dem för att börja leva mer som vi ska leva och göra det vi ska göra och vara den vi ska vara. För när vi kommer dit, då är vi i 5D. Ja, okej. Okay. Det var en bra sammanfattning här. Du fick ner det ganska bra ändå, tycker jag. Så att, är det så ni känner lite grann här? För jag har tänkt på lite grann här också då, att det har ju blivit en slags ny, jag gör så här då, vakenrörelse nu igen här. Att det är väldigt många som har vaknat upp de senaste åren här. Att det har gått otroligt många som har, alltså de börjar ifrågasätta och så där. Och så kan de kan själva känna sig väldigt så där att de vill tala om det för omvärlden också, va? Titta här vad fel detta är. Och så känner jag så här då att, eller att känner och känner, jag rättare sagt ser det. Väldigt många då, om du ska gå in och kalla det för alternativrörelsen, eller om du ska uttrycka sig då kanaler, alternativa kanaler och så där. Är det en process, tror ni, som de har nu, att de håller på då och talar om då hur negativt, hur jäkligt allting är, hur skrämmande det är? Tror du att det kan vara så att det blir en sån här lite stor massa då som håller på och vaknar upp här nu, så att de behöver ha den här tiden till att hålla på med det här, kanske tala om hur fruktansvärt allting är och ja, ni vet ju själva vad det kommer till då, va? Men tror ni att det har lite att göra med den här totala då uppvaknandet som faktiskt sker här på jorden då, som jag uppfattar det, vilket jag har sett har kommit stegvis hela tiden. På en jättelång period nu, alltså nu pratar jag ju, alltså hela mitt liv, och jag är ju snart 50 år då, liksom 50 år har jag ju sett liksom det här,
hur det har förändrats då till att det stiger och vi folk mer och mer vakna till. Jag vet inte om jag låter flummig här nu, men jag hoppas ni förstår hur jag resonerar. Ja, alltså mina tankar går till när vi pratar om att vara vaken, vakenrörelsen och vad det innebär. För den delen som du pratar om lite grann, för mig eller för oss som vi ser det i stort om man säger så är ju det kanske inte, alltså det är en del av uppvaknandet, att börja upptäcka hur eländigt det är där på utsidan och hur världen styrs och ja, du vet hela den grejen. Men i den här tiden så är det ju så mycket mer som vi behöver vakna upp till. Så jag ser att det är en del av uppvaknandet. En stor del av uppvaknandet är ju också att inse vilken kraft vi människor har. Bara det i sig är ju ett stort uppvaknande. Men många gånger när vi pratar uppvaknande, då pratar vi om att vi vaknar till vad som händer här ute på utsidan och hur saker egentligen ligger till. Men sen Mitt inre är uppvaknandet, precis. ja, det här inre uppvaknandet som man också egentligen kan dela upp i olika delar, för det ur en synvinkel är det väldigt, väldigt logiskt. Vi börjar inse att vi är, du brukar säga som biologiska datorer, vi är programmerade till att tänka och reagera och agera som vi gör. Och när vi börjar inse det och vakna upp till det, för det kan vi expandera i mer och mer och mer och mer och börja inse att wow, mina tankar och mina reaktioner är inte mina egna, de har jag fått av andra. Och där är det väldigt mycket rädslor och dömande. De här lägre, det vi brukar kalla för 3D-frekvenserna, när vi hamnar mycket i dualitet. Så vi börjar inse att okej, det här är programmerat och jag har faktiskt en enastående förmåga att skapa förändring när jag själv börjar välja. Så just det här att göra det du var inne på, Håkan, med omprogrammeringen, att se att ja, men om jag börjar välja att tänka på nya sätt och programmera om mig själv så börjar jag ta tillbaka kraften. För ofta om vi bara vaknar till det yttre uppvaknandet, om jag säger så kan vi hamna lite grann kvar i att, vad ska jag säga, att vi blir offer för omständigheter. Så vi behöver se att vi har enorm kraft och potential, bara vi vågar vara den vi är, bara vi vågar göra det vi vill. Och kanske största delen i uppvaknandet är väl det som man brukar kunna, det brukar hamna inom kategorin flum då i vissa kretsar eller vad ska jag säga. För då pratar vi om det andliga uppvaknandet. Och då blir det energier, då blir det frekvenser, då blir det dimensioner. Och ja, lite svårare kanske eller mindre lätt att greppa. Nej, men precis, jag tänker också så här. Det är en sak som jag har funderat på i många år också. Så här, hur kommer det sig alltid att det negativa som tar överhanden, vi pratar generellt hos människor och så där, istället för det positiva? Varför dras vi till det negativa, om man säger så? Eller varför dras vi? Det känns hela tiden som att om du ska ha de här två polerna, positivt och negativt, men jag tror ni förstår vad jag menar då, va? Varför det alltid. Man måste alltid kämpa mer för det positiva än man gör för det negativa, så kan man uttrycka sig. Jag upplever att det är så i alla fall. Jag kanske har helt fel, men vi kan ju ha en annan tankesätt när det gäller det. Men jag upplever att det är så att vi hela tiden måste, att det negativa har tagit överhanden, kan man ju uttrycka sig då, va? Så att det positiva måste man kämpa mer med. Och då kan vi se det på globalt perspektiv. Vi kan se det liksom till varje människa, så det spelar ingen roll. Så upplever jag hela tiden här att det är lättare att dra ner sig i det negativa än det positiva. Vi läser ju väldigt, vi jobbar ju med sånt här med oss själva varje dag, läser böcker och tar in saker hela tiden. Det är liksom vår hobby, vi har ingen TV. Och just nu så har jag tagit in ganska mycket av Joe Dispenza en period, det har jag gjort tidigare också, men det går i vågor olika personer. Och han fick just den här frågan också. Och han svarade väl egentligen precis som jag tänkte. Och det är ju att det egentligen är ingen skillnad. Orsaken till att vi upplever skillnad, det är att vi blir så grundprogrammerade från när vi är små med rädsla. Så att vi är så full i program som triggar igång rädsla. Så att vi är
skulle vi bli lika grundprogrammerade i självkänsla och självförtroende och självkärlek, så skulle vi inte, då skulle det vara lika lätt att hamna i de känslorna istället. Men nu bygger ju hela samhället på att vi ska vara rädda, för Ja, just det. mainstream sprider ju 95% rädsla. Nu var du snäll. Ja, 99 då, liksom, det är ju liksom bara rädsla. Och våra föräldrar har ju också blivit rädsloprogrammerade, så när de fostrade oss, även fast de fostrade oss i kärlek, så handlar det väldigt mycket om rädslor, därför att de var ju i sin tur grundprogrammerad i ett rädslostyrt samhälle. Så att det är ju vår grundprogrammering, kan man säga, som är brist och rädsla. Därför så har vi så lätt att trigga igång den. Så vi får, och den här omprogrammeringen vi pratar om nu, den handlar ju om att gå över i att bygga upp en självkänsla, att börja älska och acceptera sig själv och börja se de positiva sidorna som finns. För det finns alltid en positiv sida på allting också. För när vi upplever saker, om man går liksom djupare i det här, så orsaken till att vi ser mörkret är att vi har mörkret inom oss. Annars så skulle, hade vi inte haft något mörker inom oss, då hade vi inte upplevt något mörker. Utan när vi städar vårt eget inre mörker, då städar vi även det yttre mörkret, för då kommer vi att passera det problemet. Det är ungefär som att blir man irriterad på en människa, där någon som gör någonting där, då är det någonting i mig som gör att jag blir irriterad på den människan. Det har ju ingenting med den människan att göra. För att om Helene står bredvid mig, så kanske inte hon bryr sig alls. Hon förstår överhuvudtaget inte vad jag blir irriterad för. Nej. Det är för att jag har ett program i mig som skapar den irritationen. Och jag ser det där därför att jag ska städa det jag har i mig. Och när jag har gjort det jobbet, så kommer inte jag heller se det där problemet. Nej, just det. Så man skulle Ja. kunna se allt som händer som en stort kollektiv möjlighet till gigantisk personlig utveckling. Om man skulle börja fråga sig själv, vad är det jag tror är sant i den här situationen? Och börja liksom ta hem ansvaret för sin trigger, sin reaktion. Nej, men det som jag känner i det systemet, vi har byggt upp det nu så pass bra då så att folk är fruktansvärt upptagna. Jag menar, de jobbar, de lämnar sina barn på dagis, alltså, sitter i bilköer, de har lån, de ska köpa saker för de har sett reklam på tv när grannen har skaffat någonting och så vidare och så vidare och så vidare. Det blir ju alltså det här ekorrhjulet, som klassiska ekorrhjulet då. Då har de mobiltelefoner då som aviserar, bara plingar till liksom och så får du reda på det hänt ett jordskalv vid på andra sidan världen. Alltså, du kan ju fortfarande inte påverka det. Men det är liksom det här, komma till att det är hela tiden här, man hamnar i hjulet hela tiden. Jag tror det att för människor då som är där i, så har jag märkt då, för jag har ju pratat med en hel del människor som lever ett sånt liv då. För mig är det helt ofattbart då, men jag har full förståelse för dem och sådär va. Och jag har frågat dem många gånger liksom, men de säger så här att jag orkar inte, det är för jobbigt. Jag fixar inte det här och tar mig ur det här, utan det är bekvämare då liksom att komma hem på fredag för att veta om du kan dricka några öl och så kolla på Let's Dance, ja, med ungarna eller vad det kan vara. För att komma till att de har inte den här viljan att ta sig ur det. Och jag förstår väl de då som sitter i det här ekorrhjulet då, att visst, det kan vara tufft. Men jag tänkte så här, fråga er lite där då, vad har ni för rekommendationer till sådana människor som kanske ändå så här, alltså man inte behöver ta tag i allting på en gång, men man kan kanske göra små, små, små steg alltså för att stärka sig. Eller har ni några bra idéer på det eller hur man ska göra i så fall? Ja, för det är intressant det du säger. Alltså, det känns ibland som att man skulle vilja hjälpa alla och rädda hela världen. Men det behöver ju finnas någon slags vilja, och det är ju sådana människor du tänker på då, som faktiskt vill ha någon liten förändring, eller Ja, precis. hur? Någonting som vi kommer tillbaka till alltid, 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 som kan man garantera något? Ja, det kan man göra. Som garanterat hjälper människor att må bättre, komma in i sitt lugn, komma åt lite mer av sin egen kraft. Det är att börja prioritera sig själv och fylla på sin egen självbild. Självkänslan egentligen, om vi ska ta den delen av självbilden. Att göra någonting som gör att jag prioriterar mig själv, värderar mig själv. Stannar upp en liten aning. Vi pratar ju mycket, många olika verktyg, men ofta, ofta, ofta
det vi märker, liksom, dit vi egentligen alltid kan komma och träna upp oss, är ju att stärka just självkänslan. Det kan räcka med att lyssna på en ljudfil med sköna påståenden i 5-10 minuter om dagen. Skulle man välja att göra det varje dag i en månad, då skulle man märka ganska stor skillnad efter det. Då har man kommit åt lite grann av sin kraft, lite grann av sin, ja, det här lugnet som vi behöver komma åt. Och sen börja använda den här superkraften som vi har att göra medvetna val. För vi behöver göra medvetna val nu i den här tiden. Vi brukar säga att människor tänker inte vad man tänker, för att vi har inte fått lärt oss att tänka på vad man tänker. Att Just om man det. skulle lära ett litet barn idag att de börjar tänka på vad de tänker och att de börjar bli mer medveten om att tankar är skapande, då skulle de bli magiska manifesterare. För ett barn, om den lever i en familj med trespråkig familj, så blir ju barnet flytande trespråkigt, så det kan inte lära sig. Det är likadant med det här. Skulle ett barn få lära sig hur de kontrollerar sina tankar och känslor och förstå hur de kan manifestera saker genom att må bra och känna det de vill ha redan innan, de skulle bli helt magiska manifesterare. Men systemet vill ju inte att vi ska få med oss den kunskapen. Så att därför ska vi försöka lära oss det här när vi är vuxen istället. Och det är ungefär som att jag ska lära mig spanska. Och är man liksom inte en språkbegåvning, så är det ju ett hästjobb för mig att lära mig spanska. Men som du säger, man kan ju göra små saker. Det Helene sa är ju en liten sak. En annan sak som är hur enkel som helst, det är ju att det finns ju sådana här ljudfiler som man kan lyssna på natten, lite lågt bara, som ger oss positiva påståenden. För under perioder på natten är vi jättemottagliga. Och vi har ju hört att det finns ju de som faktiskt har TVn på natten, och det är ju liksom rena mardrömmen. Snacka om Sen funderar man varför man programmerat. känner sån oro och ångest på Ja, dagarna. exakt. Alltså Ja, just. man har en skräckfilm på när man ska sova. Nej, då är det bättre med lite låg volym. Man behöver, medvetandet behöver inte ens höra det, för det undermedvetna tar in det ändå. Och gör vi de här grejerna över tid, uthålligt, så kommer det att skapa ett ändrat mående. Så det är ju liksom öppningar om man upplever att man faktiskt inte har tiden. För det är väl någonting som vi har hört i alla år. När vi har fått vara ute och inspirerat till att börja ta hem kraften, så att säga. Och vi ger enkla verktyg, så ja, många gånger upplever man att man inte har tiden. Men de små grejerna gör skillnad. Och skulle vi dessutom faktiskt stänga av, om man nu skulle titta på TV fortfarande, att man stänger TVn, då har man ju frigjort, ja, den tiden i alla fall. Kanske man minskar lite tid på sociala medier. Hoppsan, där dök det upp en halvtimme som jag kan ge bara till att fylla på mig. För att jag ska ta mig ur det du kallar, ja, för ekorrhjulet, så att säga. Det är ju att ta ett litet kliv närmare 5D, att kliva ur den här 3D-matrixen. För så länge vi bara känner att ja, vad kan jag göra? Det är lite det som är menat med 3D-tillvaron också, att vi ska känna oss lite som offer för omständigheter. Vi ska känna oss som lilla jag kan inte göra så mycket. Men det är ju verkligen inte sant. Nej, men jag har ju tips där också. Vi delger också det här att det är att stanna upp bara helt enkelt och kanske, alltså räcker med bara några minuter, till exempel titta dig omkring dig, liksom om du kanske har familj och så här, och titta vad har jag egentligen, vad värdesätter du, alltså vad är det som gör mig lycklig? Alltså du kanske är tacksam då att du har friska barn, kanske en underbar hustru eller man då, beroende på hur man är då, va? Kanske ha bra värme, alltså bara en sån enkel sak att du kan ha varmt i huset. Alltså, jag tror det är ett bra sätt också det här att börja uppskatta, värdesätta det man har också. Att man stannar upp och så kanske man kan börja lite försiktigt med det och så utökar man det då. För att det blir lite så här, för att komma in på det här också, för du var inne lite där Håkan, där med det jag kallar för då med attraktion, då, lagen om attraktion. Att det är ju lite vad man gör det till, det är så det blir liksom. Och jag tänkte höra lite mer där, för jag har sett också på era YouTube-kanaler att ni har varit inne på det, de ämnena också då givetvis då. Jag tycker ni har sagt väldigt kloka saker där, så att
Det är återigen då att vi kanske då i och med att det tittar det här som inte har en aning vi pratar om då så vi kanske bara ska köra en liten kortis där också då. Vad är lagen om attraktion eller vad är det? Ja, vad är det vi pratar om helt enkelt? Ja, jag brukar ju beskriva det som att allt i universum är bara energi och frekvenser. Det finns ingenting annat. Allt i dess minsta beståndsdel är energi och frekvenser. Och det finns, det är liksom i kvantfysikens värld som har bevisat att det är så. Det är bara, allting rör på sig hela tiden. Min kropp är bara energi och frekvenser. Och så det här framför mig som jag kan uppleva som tomt, det är ju inte tomt, utan det är fullt med frekvenser. Det är ju jättemånga tv-kanaler framför mig nu, mobiltelefonsamtal. Orsaken till att inte jag kan se eller höra dem är att mina fem sinnen, syn, hörsel, känsel, lukt och smak, kan ju bara tolka ett litet frekvensområde. Och det är det jag tror är liksom verkligheten, men i själva verket så är ju verkligheten långt mycket större. Och om man tar en sten kan man ju tro liksom är oföränderlig, men efter 1 000 år så har ju även en sten förändrats därför att den är ju också i rörelse eftersom det är energi och frekvenser. Och eftersom att jag är frekvenser så, och jag har ett medvetande och en möjlighet att välja tankar, vilket kanske inte en sten har på samma sätt i alla fall. Så kan, i och med att jag kan välja tankar så kan jag välja hur jag känner. Och mina känslor är vi brukar kalla det för att det är en mätare på den frekvens jag håller. Och den frekvens jag håller, det är den frekvens som jag får mer utav. Det är på den radiokanalen jag lever. Om man säger att vi lever i olika frekvensområden, man kan leva i P1 eller P2 eller P3 eller P4. Och lever man i P1 då kanske man går är liksom sur hela dagen och är det soligt ute så tycker man och fy att det är soligt, nu är det varmt idag och regnar det då blir man blöt och lever man i P4 i den frekvensen då är det soligt så tycker man det är helt fantastiskt för att det ska bli en solig dag och regnar det då är man glad för att då växer potatisen. Och så man liksom, man har en helt annat mindset och i och med att man har ett annat mindset så kommer man att möta människor som har det mindsetet. Och man kommer att få synkroniciteter i livet som matchar den frekvens man håller. Så lever man i P3 och tycker allting är ett mörker, det är då man håller på att krocka med grannen när man ska åka någonstans och postlådan har blivit nedkörd av traktorn. Och lever man i P4, ja, då kommer grannen med en fantastisk bok. Har du läst den här? Och så är det precis det jag är ute och söker. Universum är så mycket intelligentare än vad vi har förstått egentligen. För att eftersom allt är frekvenser och allt funkar i perfektion brukar jag säga. För om man tittar på himlen så de som är astrologer vet ju alltid vart stjärnorna är och hur våran galax förändras. Allt är ju förutbestämt. Man kan räkna ut i minsta detalj. Vi vet när årstiderna kommer. Vi är gjorda utav triljoner celler. Och alla celler har ett medvetande med en helt unik uppgift som de försöker fylla till absolut bästa förmåga. Och min kropp är som en fabrik. Och om jag smutsar ner min fabrik med mat som inte kroppen vill ha eller med tankar som inte kroppen vill ha så får ju cellerna en sämre arbetsmiljö. Men de försöker ju ändå göra så bra de kan. Men allting funkar ju perfekt. Och om jag då tänker tankar som ger mig goda känslor så kommer det att matcha lika perfekt som allt det andra. Och tänker jag tankar som ger mig dåliga känslor så kommer det att bli en perfekt matchning efter den låga frekvensen också. För allt i universum funkar perfekt. Så lika frekvenser attraherar lika frekvenser. Ett annat sätt att se på det är att vi har ju ett operativsystem när vi föds, brukar jag säga. Eftersom att du och jag och Helene, vi ser ju ett bord som ett bord. Därför att vi har ett grundprogram som gör att frekvenserna som är ett bord tolkar vi alla på samma sätt. Det är ungefär som vårt Windows. Sedan när vi föds så blir vi unikt programmerade av våra föräldrar, skolsystem, vänner och allting.
Och de programmen, de gör ju att vi tolkar de frekvenser övriga, för allting finns ju hela tiden och utifrån de program vi har installerade i oss tolkar vi världen utanför oss. Precis som en dator i ett wifi-nät. Du har tillgång till allting i det rum du sitter, men du måste ju ha programmen installerade i datorn för att se det du vill se. Har du inte programmet installerat så kommer du inte att se det du vill se. Nej. Om jag vill se det goda så behöver jag installera programmet som ser det goda. Precis som att jag behöver installera programmet i datorn. För i mitt rum här i wifi-nätet så finns allt jag vill ha. Allt finns här inne. Så att när jag gör installationen i mig, då tolkar jag de frekvenserna. Och gör jag installationen i datorn så tolkar datorn de frekvenser som mappar den installationen. Så att det handlar egentligen alltid om min installation. Det var bra beskrivet där faktiskt, Håkan. För dels kan jag tycka att det låter flum när man pratar om det och så här, men du gjorde en jättebra beskrivning där, så då har vi rett ut det för de tittarna som vet vad det handlar om, gäller det med lagen om attraktion då. Kanoners. Jag tänkte också så här, vad tror ni nu om framöver här nu då generellt? Tror ni att vi kan vända på mänskligheten så att det goda, när man ska uttrycka sig, tar över? Eller tror ni att det kommer att fortsätta här som den kokta grodan för varje år som går, att det bara blir, eller vad har ni för uppfattning? Det är bara Våra profetior. ja, lite grann så bara, eller vad ni har tänkt, eller om ni kanske inte ens tänkt, eller det är alltid intressant att höra lite sådär. Ja, alltså, våra tankar går ju, alltså, det som händer just nu, det har ju varit på gång ganska länge, om man säger så. Att det här skiftet ska ske. Om vi hoppar över till gammal visdom, till exempel indianerna i Peru har ju sett det här skiftet komma där vi ska gå in i en helt ny tidsålder. Och det är ju det vi kanske kallar det för 5D, vi ska leva mer från hjärtat. Men för att komma in i det nya så behöver vi ju på något sätt, det gamla behöver skifta, vi behöver ömsa det gamla så att säga. Och det är det som sker just nu. Det känns som att vi är mitt i hela alltihopa, mitt i det stora skiftet. Så vi ser väldigt mycket av eländet, så man kan börja känna sig uppgiven. När ska det ske? När ska det ske? Det är i process att ske. Energimässigt så händer det så otroligt mycket så vi är på väg till att det kommer att bli någonting riktigt, riktigt, riktigt bra. Men det ser lite scary ut på utsidan, men det ingår på något vis, så att säga. Det kan ju vara för att vi ska se igenom, att fler ska se igenom illusionen. Det finns ju, Greg Braden är ju en person som jag också har följt mycket. Han brukar hänvisa till några experiment som är gjort för länge sedan. Om man sätter meditatörer, ett antal meditatörer i ett krigsområde exempelvis, och så får de meditera på kärlek och medkänsla, så försvinner stridslusten. Och även om du sätter dem i en stad med mycket våld och de får meditera på det, kärlek och medkänsla där, så minskar den statistiken. Så att alla behöver inte se igenom illusionen, utan när tillräckligt många har en högre frekvens så kommer allting att vända. Och för att vi ska få med mer människor att se igenom den här illusionen så behövs ju det här mörka. Så att det ska bara bli dummare och dummare och dummare. Nu ska man lägga liksom en filt över bordet och krypa in under bordet för att hålla värmen liksom. Och det finns ju fortfarande de som tror på det där. Och så nu ska vi spara ström samtidigt som vi laddar elbilen som de har fått oss att köpa. Nu har inte vi det, men andra. Så här. Men någonstans så måste ju liksom gemene man börja se att nej, någonting är ju konstigt här. Så att processen är ju mycket att få fler att se igenom illusionen och börja höja sin frekvens. Och till slut så vi är nog nära en tipping point när det kommer att gå över till något väldigt, väldigt positivt. Det är mitt sätt att se det. Ja, det har varit jättekul att prata med er, alltså helt fantastiskt, och jag hoppas verkligen att vi kan få göra om detta längre fram här. Det har varit jättekul. Absolut. Ja, Ja. jag tänkte, Alltså.
Mera kloka tankar och idéer och er kunskap framför allt. Och ni, som sagt, ni håller ju på med detta hela tiden. Och ni har ju, som du sa innan där, jag tror du Håkan, att det är lite som en hobby också, att ni har, alltså, ni lever för detta kan man säga då. Och ni kör ju med föreläsningar, ni håller kurser och så vidare. Så att Helene, vill du vidareutveckla det lite och göra lite reklam, hur ska uttrycka sig, promota er? Det vi vill göra, det är ju att bara finnas där, att inspirera i det här, i att inspirera till att hitta igen vår egen kraft i det här. Vi pratar om frekvenser och energier och så vidare, men det handlar ju mycket om att var och en går till sig själv och hitta sin glädje, sitt ljus, sin energi, sin kraft. Så det är ju väldigt mycket det vi jobbar med. Att expandera medvetandet, höja frekvensen, leva från hjärtat, som är kärnan i att leva i 5D. Vi är ju på väg dit. Det är ju tydligt. Så att mycket handlar om att föreläsa och hålla kurser av olika slag. Det är det vi brinner för. Och det är lite utmaningen bland oss att sitta så här och prata och beskriva på det här sättet. För vi brukar vanligtvis rita och göra saker pedagogiskt och tydligt. Så det som kan bli flummigt många gånger, det blir ofta väldigt klart och tydligt. Så att man vet exakt vad det är man behöver göra för att börja jobba med sig själv. För det är att supporta med det här inre jobbet genom föreläsningar och kurser, både live och online. Och nu handlar väl mycket föreläsningarna handlar väl mycket nu om 3D till 5D. Det här vi förklarade, fast vi breder ju ut det på en längre tid och förklarar djupare med mer exempel. Utbildning som vi har gjort nu egentligen halva året eller över halva året, det är ju att åka runt i Sverige och lära människor en tappingteknik, en akupressurteknik när man knackar. Det finns ju många känner till EFT, Emotional Freedom Teknik, men det finns en fortsättning på den som heter Faster EFT, snabbare EFT. Och vi har gjort en kombination där som har visat sig vara oerhört effektivt. Så att när vi har sessioner så jobbar vi nästan alltid med den här formen av tapping. Jag har haft en sån session på förmiddagen idag. Man kan lossa på det mesta med det här, både värk och både fysisk och mental värk kan man säga, och fobier och allt möjligt. Så det har vi utbildningar i, och nu till våren kommer vi att satsa på att åka runt och utbilda i manifestering, effektiv manifestering. Vi håller på att forma den utbildningen för att vi ser att det är många som vill komma ur det här där man är och skapa ett nytt liv. Och där tänkte vi försöka att möta upp dem med de kunskaper och tekniker som vi har lärt oss för att hjälpa människor att komma ur det. För vi har ju kommit ur det där själv. Vi lever ju på det vi brinner för och det är väldigt många som vill göra Ja, men det. det Så så är det vi ju. Och kommer. jag ser bara till mig själv här nu, liksom, vilken fantastisk utveckling som har hänt i mitt liv här nu när man har kommit till den plats man vill vara. Det är helt fantastiskt. Och jag menar, det har ju inte varit, det har inte varit jobbigt, men det har varit, kan man säga, perioder där man verkligen fått rannsaka sig själva. Men jag rekommenderar verkligen de som tittar nu här att höra av er till Håkan och Helene här, för att om inte annat så kan ni i alla fall följa deras kanal. Det kommer med massa bra tankar och tips och idéer där. Jag älskar era, framförallt du Håkan som tar de här skogspromenaderna där. Det är jättelugnande att höra dina kloka vissa ord där också. Så du hade dansat här nu på video där, Helene, var riktigt glad. Ja, Du är nästan jag själv startar såg musik här också. hemma nu. Ja, precis. Jag såg också det själv. Vi har ju en fantastisk kvinna som samarbetar med oss, som sköter mycket på sociala medier och bland annat lägger upp nu då de här nya shorts. Hon har också gjort ett superjobb med att lägga upp våra videos i spellistor så att man kan hitta tillbaka till gamla favoriter. Ja, jag såg också att jag dansade. Ja, det Det var där gör oss. som jag sa, det var nästan som jag själv började dansa, starta musik och dansa faktiskt. Så det var inspirerande. Ja, ibland är det inte svårare än så att höja Nej, frekvensen, komma in i hjärtat och precis. ja.
börja må riktigt, riktigt bra. Ja. Ja, så man får jättegärna vara med och följa vår kanal Tankecoaching, Family Coaching, och vi finns ju på andra sociala medier, Facebook, Instagram och så vidare. Man får väldigt gärna titta in i vår webbutik också, kanske någon länk vi kan lägga. En del frågar om man kan supporta oss med Swish och så vidare, som man hör att det händer på många kanaler. Vi vill då hellre att man går in i vår webbutik och köper någonting som kommer att hjälpa en själv. Så blir det win-win-win-win-win, för det kommer Precis, ju om inte gynna annat så alla om man jobbar med sig själv. tanke på att det börjar närma lacka mot jul här, om inte annat så kanske man kan köpa någon till någon man tycker om man inte själv känner att gå igenom någonting där. Det är också ett alternativ. Nej, jag kommer ju lägga alla länkarna nedanför i beskrivningen och givetvis Ja, till snällt. YouTube-kanalen och Facebook och hemsidan och så vidare då, så att så tycker jag så här att vi måste göra om det här lite längre fram. Det har varit jättetrevligt. Så kanske vi kan gå in på lite andra områden också så här och där. Men fantastiskt, och ni gör ett fantastiskt jobb. När man går in på er kanal och tittar på er så blir man glad, man blir inspirerad. Man känner den här upplyftande känslan, vilket jag förstår då, att det är det ni jobbar på då. Va? Så att, jag vill bara berömma er för att ju fler som håller på med detta nu, så desto bättre blir det. Det är fantastiskt arbete ni gör. Det var därför jag ville prata med er också. Härligt. Ja. Tack. Men då får vi tacka Härligt. så mycket, så hörs vi. Ja, absolut, det gör vi. Ha det Tack ska du gott. ha. Hej. Hej, Hej. hej.